يا الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر عباد الله إن العيد يفرح يوم فرح وسرور وإن المسلمون يفرحون وكيف لا يفرحون وقد فازوا بطاعة المولى سبحانه وتعالى في تكره سبحانه وتعالى فدمها تلفين لنا عيد الفطر إفطار رمضان وعيد الأضحى بالفادن عيد في تكره فدن هيلسن هان غافوس Vita kar horum for den religion in hand gafos. Vita kar horum for den book in hand gafos. Vita kar horum for den besta prophet in hand gafos. Vita kar horum for Kaaba. Vita kar horum for Ramadan. Vita kar horum for Laylatul Qadr. Vita kar horum for Arafat. Vita kar horum for Damar to Eden. They therefore mean a brother or sister in Islam. Vi får inte sätta någon vid Allah subhanahu wa ta'ala. Den som påstår att den dyrkar Allah på något annat sätt än Al-Quran, den är i vilse. Det finns bara en väg. Så mina bröder och systrar i Islam, idag är idag. I hela världen samlas muslimerna för att fira denna dag. Det finns ingen annan nation som hade fått den här typen av firande som nationen profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är bara vi som har fått de här två viktiga eiden. Från Adam ända till Jesus. Det är bara ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam som har det. Det är därför vi måste säga alhamdulillahi rabbil alamin. Vi ber till Allah subhanahu wa ta'ala att sända nåd och välsignelse över vår profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam över profetens familj över profetens följeslagare och hela profetens umma, amin. Mina bröder och systrar i Islam, Allah säger i Koranen, han säger till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, se gläds över dessa gudgåvor och över hans barmhärtighet som är former än de rikedom ni kan samla. Det handlar om den här dagen. Och i en annan aya säger Allah, prisa Allah subhanahu wa ta'ala under de tre fastställda dagarna. Vi kommer till de dagarna. Allah säger i en annan ayah, säger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min bön och all min andakt, mitt liv och min död tillhör Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, världens herre, han som inte har någon vid sin sida.
Till detta har jag kallat och jag är den första av dem som har underkastat sig Allahs vilja. Allah säger i en annan aya: och för djurens kött och deras blod når aldrig Allah. Men er gudfruktan och er lydnad når Allah subhanahu wa ta'ala. Sista aya säger Allah: för den som avsiktligen dödar en troende är straffet helvetet. Och där ska han förbli till evig tid. Han ska drabbas av Allahs vrede. Och Allah ska fördöma honom och utlämna honom åt det svåraste lidande. Att hamna i helvetet är inte det bästa man kan vara med. Mina bröder och systrar i islam, det finns en lad som kallas för Hassan al-Basri, som citerade så här: att varje dag vi inte sätter emot Allah subhanahu wa ta'ala, då är det en firande dag. Och varje dag vi dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala är firande dag. Vi firar idag, det är Eid. Men varje dag du inte sätter emot Allahs regel, då är det firande. Och varje dag du dyrkar Allah, då är det firande. Varför ska det vara firande? För att du ska få belöning. Och när du inte sätter emot Allah subhanahu wa ta'ala, du följer hans regel, då får du belöningar. Och när du dyrkar honom och gör sala och de övriga handlingarna, då får du också belöningar. Så det är Hassan al-Basri mina rahimahullah. Det här är bland de bästa dagarna som Allah subhanahu wa ta'ala har givit ummat Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Och när du åker till Makka idag, alla har samma likadana direkt. Det spelar ingen roll om du är kung eller president eller minister eller ledamot i parlamentaren, eller du är soldat eller polis, eller du är rik eller fattig. Alla har samma dräkt. Vita. Det här påminner oss domedagen. Där finns inga skyldighet. Alla är likadan. Alla är nakna. Det finns ingen som kan säga till någon annan: varför är du naken? För att man ser framför sig någonting annat. Förutom de som Allah subhanahu wa ta'ala har plockat. Ni ska vara här eftersom ni ska till paradiset. Ni behöver inte oroa er. Jag ska ha med bovarna och banditerna att göra. Det är de som ska stå i skräcken. Men de övriga ska vara under Allahs skugga. De ska inte ha ingen rädsla för att Allah subhanahu wa ta'ala har förlåtit dem. De är bland de ärade gästerna. Precis som vi har de ärade gäster i Makka. De som har varit i välfärden är Allah gäster. Och vi finns här just nu i vårt närvaro, är vi Allah subhanahu wa ta'ala gäster. Det är därför profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa: denna dag är firande dag och vi ska festa, vi ska ha det så roligt. Vi ska inte festa som andra, då går man till systembolagen och så på massa vidvin eller
rödvin och vad som helst. Så super man. Innan de går därifrån, då måste de fightas. Slåss. Så är det inte i våra firande. Våra firande, du ska vara nykter. Du ska ha glädjen. Du ska veta vad du gör. Du ska be. Vi ska hälsa på varandra. Skaka hand. Kramas. Bjuda på varandra. Äta och dricka. Självklart vatten eller Fanta och Coca-Cola. Vi ska besöka varandra. Ringa, sms och hälsa på varandra. Och offra djuren. Det är bara vi, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som tror på Allah. För att ummatu Muhammad, det finns en del som inte tror på honom sallallahu alaihi wasallam. Men man menar de som tror på Allah subhanahu wa ta'ala och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och följer Allah subhanahu wa ta'ala. Det är vi som har det här. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger när du offrar lammet under denna dag, tror inte att Allah subhanahu wa ta'ala har nytta av köttet. Allah har inte nytta av köttet. Allah äter inte. Om änglarna inte äter, varför tror du att Allah äter? Det enda Allah subhanahu wa ta'ala behöver av det här, det här är taqwa, fruktan, uppriktighet gentemot Allah subhanahu wa ta'ala. Inte köttet. Köttet får du äta själv. Så det är därför det finns många som gör fel när det gäller den här offren. Alltså man har inte pengar. Men när man hör att det är bra att göra offralam så går man och lånar pengar hos banken. Vem som har sagt till dig att du ska låna pengar? Det innebär när du gör det, det innebär att det Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koran att jag lägger inte över människan någonting som han inte kan. La yukallifullahu nafsan illa usa. Det är jag har du kastat bort. Nu är det din tanke och din chef tanke eller din pappas tanke eller din kompis tanke som gäller. Men Allahs ord, den kastade bort där. Får du belöning av det? Nej. Du får inte belöning. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger innan du åker till hajj, du måste ha råd. Ingenting som heter du ska ta lån. Vi ser på många kanaler, de rika säger jag ska låna det så kan du köpa lam. Och när du lånar det efter den här dagen, då kommer du att gråta. Var någonstans ska du tjäna pengar för att betala tillbaka lånen? Så det är inte det handlar om, utan det handlar om att man ska ha råd och göra det. Det är en sunna, inte obligatoriskt. Om du gör det då får du mera belöningar. Om du inte gör det, du är inte skyldig. Om det hade varit så hade alla blivit skyldiga. Det är sunna. Mina bröder och systrar i islam, den här är vår firande och vår viktigaste dag. Allah subhanahu wa ta'ala eller profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade uppmanat sin umma att de inte återvända som trolösa så att de kan mörda varandra, skada varandra. Han nämnde det under hans liv att vi får inte återvända som det var innan han blev profet. För att innan han blev profet, då var det bara sådär öppet. Folk åt upp varandra nästan. Så det är därför han varnade oss att vi inte ska hålla på med sånt. Det är därför sallallahu alaihi wasallam sa: jag kommer att lämna efter mig någonting. När ni behåller det så kommer ni aldrig att ångra det. Nämligen Al-Quran och Sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Och vi ser i hela världen, eller många delar av världen, muslim mosar muslim. Alltså muslim dödar muslim. Vågar vi säga det Allah subhanahu wa ta'ala som tillåter det där? Att en muslim dödar sin muslimbror och dödar sin syster i islam och dödar barnen och påstår att man ska till paradiset. Och de som gör det här innebär att man har plockat bort den här versen i Koran som finns i suratul Nisa. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, då gäller det inte för dem. Den aya gäller det inte, utan de har vänt om aya. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu janna. Så har de gjort. Astaghfirullah. Allah säger wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannam. Men de sa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu janna. Handlingarna har vänt versen. Ska det vara så? Mina bröder och systrar, ska det vara så? Vi muslimer som är världens ljus, ska vi bete oss på det här viset? Ska vi göra tvärtom? Att Allah varnar och sa att den som mördar en troende med flit kommer att hamna botten av helvetet. Men det är många som gör tvärtom. De säger om du dödar en troende med flit så hamnar du i paradiset. Deras handlingar är så, säger de. Men är det så hos Allah subhanahu wa ta'ala? Aldrig. Så det är därför vi muslimer, vi måste, det är dags nu att vi skärpa oss. Vi går tillbaka till det profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sa det en gång i tiden. Att vi följer Quran och sunnatun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, så blir det frid och fröjd i vårt liv, både dunia, barza, qiyama. Så kommer vi att vara bland dem som ska vistas under Allah subhanahu wa ta'ala skugga på den domedagen. Så mina kära bröder och systrar i islam, det är sunna, jag ska avsluta, det är sunna att vi gör takbir när vi ber tillsammans under de här närmaste dagarna. Idag, imorgon, över imorgon. Så varje gång vi gör salat tillsammans från med zuhur idag efter assalamu alaikum, så gör vi takbir under de här dagarna. Det är sunna att göra det. Men om du inte gör det, det betyder inte att du ska hamna till helvete. Nej, det är bra att göra det här enligt sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och det är sunna också, den vägen du kom, ta inte den vägen utan ta en annan väg. Om du inte gör det, du är inte skyldig. Det är sunna också. Vi ska veta om det där. Det finns vissa saker, det är ett måste. Vissa saker, det är val. Och som ni hörde, jag tänkte bara nämna, eftersom igår det fanns inte många här, lika många som idag. Vi hade pratat med politikerna angående att få lokal och moskébygge. Vi håller på att förhandla med dem. Vår bekymmer är i den högsta dagsordningen hos Sigtuna kommun. Så vi hoppas, vi gör dua tillsammans att vi kan få så fort som möjligt en tillämplig lokal, inshallah. Och i framtiden får vi en mark för att bygga vår egen moské. Men vi måste komma ut med plånböckerna också redan nu. Och börja skänka pengar så att så fort vi får lokalen, antingen köpa lokalen eller hyra lokalen, då har vi inga bekymmer. Då finns pengar på kontot. Vi kan bara betala direkt, inshallah, innan de säger muslimerna
De bara begär fast, de har inga pengar. Vi har pengar. Det är vi som försörjer alla de här banditerna. Vi måste komma tillbaka till Koran och Sunna. Alla wa sallu ala sidi al-awalina wa al-akhirin sidina Muhammad ibn Abdullah alayhi abdu al-salatu wa tamaslim. Wa laqad amarana rabbul izzati wal jalali bithalika fi kitabi al-aziz. Wa qala azza man qail. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويقول عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم من صلى عليه مرة صلى الله عليه بها أسره ورد له ما عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن باقي أصحابه وأن معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا عيد مبارك أيها المسلمون والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى بني الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين وأكلم ربي خمسا أطهر بدني بصلاة